Då ska vi se, Jag har två stycken påståenden, ett påstående p och ett påstående q. Och Påstående p är att a är större än b och påstående q a minus 2, är större än b minus 2. Vilket av symbolerna här då av de här tre gäller mellan p och q. Och då kan jag ju börja med att skriva påstående p och påstående q här. Och så sen så tittar jag då på påstående Q och se om jag kan skriva om det här lite grann. Och här då om jag adderar med två på båda sidor så ändrar jag ju ingenting på olikheten. Och då får jag ju att A är större än B här. Och då är det så att om det här påståendet P gäller, att om A är större än P så gäller ju också Q eftersom det är ju också detsamma som A är större än B här. Och Om A är större än B här så betyder det att A minus 2 är större än talet B minus 2. Så, e implikation åt höger den gäller. Och Sen tittar jag då om det här A minus 2 är större än B minus 2 som går att skriva om som A är större än B. Ja, då måste ju det här påståendet också stämma för här står det också att A är större än B. Och då får jag en ekvivalens här. Så de här olikheterna de är ekvivalenta med varandra. Så där. Så P är ekvivalent med Q.